Tack så mycket. Ja, det är alltså dags för lite trolleri och vi måste ju då kolla med publiken såklart. Tycker ni om trolleri? Ja! Tycker ni om trolleri? Ja! Varför då? Ja! Ja. För att det är kul. Det här är i alla fall min assistent Selina. Ja, det är kul. Ja, ja, ja. Ja, ja. Det är jag som är fanan här idag. Selina, du ska hoppa in i den här lilla lådan som heter Box of Death. Vilket fritt översatt betyder ungefär Latcholajban-lådan. Så att vi gör så här, om du hoppar in här så där, jättebra Selina. Känns det bra? Ja. Än så länge, ja, toppen. Mina damer och herrar, håll i hatten! You broke my heart, 'cause I couldn't dance. You didn't even want me around. And now I'm back to let you know I can really shake 'em down. Din jävel!